Moa, det här är Jens och det här är min dotter Moa. Vad vill du ha? Ja, vad har du? Men Jens, du förstår ju att jag inte bara kan ge dig pengar utan att veta vad du ska ha dem till. Vad tar du för lopparna? Jag förstår att du känner dig överbeskyddad. Ja, men det är faktiskt vårt ansvar att det inte händer dig något. Vi bryr oss om dig. Varför snackar ni allt så där? Har ni lärt er på någon kurs eller? Nej, men snälla Jens. Hörru, spela inte mjukismorsa. Jag hatar mjukismorsa. Det är så jävla många som blir helt deprimerade. Var ni såna från början eller var det något som gick snett på vägen? Liksom? Du är inte så jävla snygg du heller.